Har du mött Vitryssland? Vad säger de här två matcherna hittills, Niklas? Absolut inte godkänt i alla fall. Tyvärr måste jag säga. Jag skulle gärna vilja se lite mer desperation. Nu då? Nu! Aj, det var ju... Oj! Alltså, det händer ju inte. Vad är det frågan om? Ja, de är nog väldigt besvikna kan jag tänka mig. Men som sagt, det är en kort turnering. Så det gäller bara att försöka sålla bort det som var dåligt och ta fram det positiva. Ja, men du Niklas, då bryter vi ihop och kommer igen. Absolut. Schweiz, klockan 7:15 på tisdag.